Kommer du ihåg DJI Dock? Du vet DJIs Drone in a Box-lösning för automatisering av drönaruppdrag som kunde paras ihop med Matris 30-serien och som presenterades för ungefär ett år sedan. Själva så älskade vi konceptet, men vi tror att produkten kanske varit lite för exotisk, lite för komplicerad och allt för tung och klumpig för att verkligen få genomslagskraft. Men häng kvar nu, för nu kommer snart Dock 2. En sjukt spännande ny Enterprise-produkt som kommer inte bara med en utan två nya kompakta matrisdrönare. Innan vi berättar mer om Dock 2 så vill vi gärna att ni prenumererar och klickar i den lilla ringklockan för notiser om när vi släpper en ny video. Vi har ett väldigt spännande år framför oss kan vi lova med fantastisk content i pipen som ni absolut inte kommer vilja missa. Att ni prenumererar, gillar och kommenterar hjälper oss att växa kanalen, vilket i sin tur kommer att resultera i ännu bättre videos. Vi vill börja med att säga att Dock 2 ännu inte är officiell i Europa eller USA, men har däremot redan släppts i Kina sedan ett par månader tillbaka. Och vi har samlat på oss och översatt så mycket information vi bara kan i syfte att ge er en ordentlig förhandstitt på den här kommande och för många Enterprise-kunder sjukt intressanta produkten. Det vi kan säga med säkerhet är att Dock 2 tillsammans med DJI Flight Hub 2-mjukvaran kommer att bli den mest kompletta, mest intuitiva och samtidigt mest avancerade helintegrerade allt-i-ett-lösningen i världen för automatiserade drönaruppdrag. Den första stora nyheten med Dock 2 är att den är väldigt mycket mindre och lättare än version 1. Nuvarande Dock väger över 100 kilo exkluderat luftfartyget, medan Dock 2 väger 34 kilo, alltså mindre än en tredjedel. I samband med Dock 2 så presenterar man också två stycken helt nya matrismodeller i C2-klassen. De har en helt ny design, skräddarsydd för Dock 2 och erbjuder en förlängd flygtid på upp till 50 minuter per batteri. De nya drönarmodellerna har namnen Matris 3D och 3TD. Och kan ses som kusiner till Mavic-seriens 3E och 3T. Men förutom längre batteritid så är de till skillnad från Mavic Enterprise inte hopfällbara, utan istället damm- och vattentåliga enligt IP54. Detta vet vi kommer göra många av våra kunder väldigt lyckliga eftersom vi äntligen kommer att få en riktigt kompakt och relativt prisvänlig IP-klassad drönarlösning för industriella applikationer. Och det blir såklart än mer signifikant om du planerar att investera i en hel flotta av de här till din verksamhet. Beroende på marknad så kommer de nya drönarna ha en operationell radie på 10 km från dockningsstationen, vilket är en ökning med 3 km mot tidigare. Och de kommer båda två med avancerad hinderdetektering i 6 riktningar för intelligent navigering. Designen är optimerad för att det ska vara så enkelt som möjligt för drönaren att landa och interagera med dockningsstationen. En annan ny feature med båda drönarna är e-porten på ovansidan med PSDK-stöd för tredjepartsmoduler. E-porten kommer till exempel att vara kompatibel med specialiserade kameraaccessoarer, fallskärmar, olika sensorer och detektorer eller kommunikationsverktyg som högtalare och LED-belysning. Det här kommer att bredda potentialen ytterligare för hur drönaren och det här autonoma systemet kan skräddarsys och utvecklas väldigt specifikt för olika verksamhetsområden. Matris 3D-modellen kommer utrustad med en högprecisionskamera liknande M3E med större sensor, 20 megapixlar och äntligen, och för första gången i dock-ekosystemet, en mekanisk slutare. Det här är naturligtvis en jättestor nyhet som för första gången kommer att göra DJI Dock på riktigt intressant för mapping och fotogrammetri. 3TD-versionen, som namnet antyder, kommer istället att vara mer lik Mavic 3T. Med en värmekamera för termografi på 640x512 pixlar samt en kompletterande vidvinkelkamera i mindre format jämfört med den i 3D. Likt Mavic 3T så kommer den att vara bättre lämpad för till exempel övervakning, inspektioner och sök- och räddningsuppdrag. Men kommer utöver det alltså även kunna utföra uppdrag även om det regnar. Både 3D och 3TD har också en sekundär telekamera på 162 mm med en mindre sensor och upp till 56 gånger hybridzoomfunktion. Vill ni veta mer detaljer kring kamerasystemen i Mavic 3E och 3T, som av allt att döma verkar vara väldigt lika de som sitter i 3D och 3TD, så refererar vi till våra två ingående videor om vardera modell som ni hittar här.
Förutom det mindre formatet och lägre vikten som kommer göra Dock 2 mycket smidigare att transportera, installera och serva, så har det också gjorts ytterligare förbättringar i syfte att underlätta och effektivisera arbetsflödet. Till exempel så ska den inledande installationen kunna genomföras på 30 minuter och varje ny uppstart sker på bara 45 sekunder. Liksom tidigare så har Dock 2 även en 6 månaders intervallperiod för systemunderhåll. Den sista pusselbiten är naturligtvis FlightHub 2-mjukvaran. Den fungerar som navet i det här ekosystemet med Dock 2 och de nya Matris 3D och 3TD. Inifrån FlightHub 2 så kan operatören automatisera flygrutter, fjärrstyra drönaren eller flera drönare i en flotta från ett och samma ställe. Med komplett övervakning och realtidsinfo om drönarens position, status och flygdata utan att överhuvudtaget behöva vara på plats. Mjukvaran kommer också med avancerade funktioner för datainsamling och dataanalys. Till exempel möjligheten att generera 3D-modeller direkt och lagra all data i molnet, vilket underlättar arbetsflödet mellan olika team. FlightHub 2 har öppen API, så den har potential att integrera med andra 3D-partslösningar och molnplattformar. Och mjukvaran kommer att fortsätta uppdateras kontinuerligt med utökad funktionalitet. Sammanfattat så kan vi konstatera att DJI Dock 2 är i princip allt vi vet att många önskade att den första Dock kunde ha varit. Och vi tror att den här produkten eller produkterna kommer att väcka mycket större intresse och göra ett väldigt mycket större avtryck på marknaden jämfört med den ursprungliga Dock. Än så länge så vet vi inte när vi kommer att se en svensk release av Dock 2 eller de nya matrisdrönarna eller vad grejerna kommer att kosta. Men vi vill naturligtvis se till att hålla er uppdaterade, så prenumerera som sagt på kanalen, gilla videon om du är taggad på de här nya produkterna och dela jättegärna med er av era tankar och frågor i kommentarsfältet, så kommer vi att svara så snabbt vi bara kan. Gå gärna in också och följ oss på sociala medier på Facebook och Instagram om ni inte redan gör det. Flyg försiktigt, god fortsättning på 2024 och så ses vi i nästa video.